Hälsan allihopa, alla mina älsklingar och bara en flickvän. Just det. Det enda jag vill ska jag täcka på. Bara det. Från för framåt jag ville. Ja. Mm. Det är bra. Och ett till. Jag heter Timmy Carl Bertilsson, 1995. Ja, det är jag. Just det. Mm. Nu är det här är YouTube vlogg kanal Suki under Sofia. Just det. Och till nya musikvideo också. Just det, så var det. Ja. Mm. Jag nu blir det en sista låt nu idag. Ja. Sista låten heter Det måste gå. Här är favorit artist som heter Ikona Pop. Det älskar jag det här nu. Ja. Nu är en bra låt. Sista del 8. Just det. Mm. Spellista är nummer 5. En bra gammal låtar. Lista. Ja. Just det. Mm. Så blir det att efter basket avslutning då måste jag filma ännu mer igen. Det är bra. När jag kommer hem. Det är bra. Nu kommer svänger vi här låten. Det bara måste gå. Viljan finns där att försöka ändå.